jämlikhet, jämställdhet, likabehandling, horisontella principer, värdegrundsarbete, antidiskrimineringsarbete. Hur jobbar vi i Skåne med de här frågorna? Ja, men jag ska kolla här, vad bokar jag för lokal? Lövsalen 3, klockan 14. Dagordning finns i mappen. Tack så mycket. Och förresten, har vi någon handlingsplan mot sexuella trakasserier? Hoppsan! Jaha, alltså det kommer vi inte ta upp i detta APT. Mm. Men varför frågar du? Har du blivit flörtad med? Nej, absolut inte det. Bara undrar liksom var den fanns och liksom när den reviderades sist. Ja, det är svårt. Alltså, så här. Det är såklart en viktig fråga. Mm. Men ärligt talat, jag tror liksom inte vi har något sånt MeToo-material här. Så. Mm. Men ja, vi tar upp det. Men du, vi ses på APT.